påskens festligheter står för dörren och vi har dukat upp ett dignande smörgåsbord. Möt humordrottningen Babben Larsson. Gotta er i sällskapet av värmlänningarna Johan och Björn. Och så på scen ser vi bland annat Erik Saade. Hallå Lotta! Arvingarna kommer också! Det blir massor av bingospel och extra vinster. Hela klubbet! Bingolotto. Påskdagen klockan 6 på TV4, TV4 Play och C-more.